Det är inte att skriva. Fredrikas, mamma måndag, suger. Fredrikas, mamma måndag, suger. Som sagt, jag tror att din måndag suger, så inte gör den alls. Jag gör frivilligt en massa shit varje måndag. Och idag så tänkte jag att det skulle vara passande att ta ett litet allergitest i studion. Och med det menar jag att jag ska alltså äta råmorot som jag inte har ätit på 15 år. Ja. Vad var det som hände? Jag får helt jättesjuk mage. Så började det klia i min hals. Så jag vet inte, kan ju... Jag har ju inte testat på 15 år. Det kan hända vad som helst. Du vet ju om att det är dumt. Jag vill bara säga att så här live nu, att alla som lyssnar och som jag då känner och som inte känner, det var jättekul att känna er. Jag vill inte ha det här så hemskt. Jag vill inte på riktigt. Det här känns så dumt. Det här är som att... Det är så otroligt hjärndött. Okej. Nej, det är så dumt. Det här är på riktigt jättedumt. Va? Tänk om jag får något fel. Eller jag kan vara på plats redan. Okej. Eller bara gott. Oh my god. Det är helt sjukt. Varför? Har du inte ätit det här? Ja. Är det inte ganska spännande morot sådär? Det är som att äta en sten. Ja, då gör du fel. För det är det inte. Så spräckt va? Ja, kliar det något? Det kliar i min hals. Mm. Och jag känner som om det skulle bli en klump liksom här på något sätt, den där moroten. Sen så skulle jag också tänka på det, att om det visar sig nu då att du är allergisk, så kan det ju hända att det är 15 år tills du äter morot igen. Så jag tycker att du borde nog utnyttja det här nu och liksom äta. Varför skrappar du den på magen? För det kliar på min mage. Men om jag blir allergisk så får jag utslag på min mage, så börjar det klia. Okay. Och det kliar på min mage. Jag tror inte att jag kan äta morot. Pillar du alltså seriöst? Jo. Var annanstans än på magen? Nej, kanske lite i fejse. Det är inte så farligt. Oj, min hals. Men mest på min mage. Du ser på riktigt lite skräck. Jo, jag vet. Jag hamnade 3 gånger till sjukhus med sånt här. Det här är jättedumt. Vad håller jag på med? Jag tänker att jag tar allergimedicin nu. Men det är slut. Hej då.